Då välkomnar jag resterande deltagare upp hit. Och så ska vi öppna upp för lite frågor. Bankomaterna, fungerar de om strömmen går? Ja, om strömmen går. Det är ju samma med kortterminaler, butiksterminaler, butikssystem, bankomater. Allt är ju el- och teleberoende. Vi är högt digitaliserade. Vi ska ha transporter som fungerar, som kan komma och fylla på till exempel både förnödenheter i butikerna, men även då fylla på bankomater. Så att det är ju hela infrastrukturen som sätts under stark press. Så är det. Så att det går inte entydigt att svara på frågan, men det här är naturligtvis att det finns svagheter, ja. Men det krävs ju väldigt mycket av el och tele för att det här ska fungera. Så är det. Kronans värde då? Hur säkerställer vi att vi inte får en situation som beskrevs med extrem inflation? Så. Ja, det är väl inte kanske mitt specialistområde för att säga, även om jag jobbar på Riksbanken. Men jag tänker så här, jag tänker på mig själv då. Mm. om det skulle vara en allvarlig samhälle eller händelse i samhället, så kan det ju vara bra att ha lite mat hemma eller ha förberett sig med vissa förnödenheter. Och den informationen går ju bra också att få genom MSB via den här broschyren. Krisen. Ja, om krisen eller kriget kommer. Och sen tycker väl jag också själv att det är bra att ha lite kontanter hemma. Det kan vara bra att ha det. Ungefär som man har lite andra saker, batterier och annat hemma. För de kan komma till god användning i vissa situationer. Då har vi en fråga där. Fredrik Ugelberg, svensk analystjänst. Jag tänkte bli lite praktisk. Om vi tänker oss att vi har någon form av central instans som en bank. Och så har vi då olika steg ut i periferin över handlare och andra aktörer ut till den enskilde medborgaren. Så om vi nu tänker oss att vi inte har några kort och vi inte har något swish och vi har kanske inga bankomater, men på något vis så har vi i varje fall kontanter. Då kommer ju kontanterna att strömma ut i periferin. Och i periferin hos oss medborgare och hos till exempel min ICA-handlare Jonas, så är alla strukturer för hantering av kontanter nedlagda. Jonas har inte längre ett kassaskåp i källaren och han kan inte längre ta dagskassan i den här lilla bruna påsen med vitslås på och lite hänglås och åka till den här bankboxen som sprängdes ut i kanten. Det finns inte längre. Och då betyder det att då kommer alltså kontanterna ansamlas i periferin utan att kunna strömma tillbaka till centrum. Det här får konsekvenser därför att då kommer stora värden ligga ute på ett sätt som attraherar kriminella. Och jag behöver kanske inte påminna om vad som hände i London under blitzen, vad som hände i Berlin 44, 45, 46, 47. Får jag be dig komma fram till frågan här? Nej, men när vi hade en polisstrejk på 70-talet i Sverige så såg vi ju hur man slog in rutorna på butiker och systembolag. Och då är ju frågan, kan vi återupprätta en fysisk struktur som inte är beroende av el och internet för att hantera detta, minska riskerna och säkra återflödet? Mm. Kan vi ställa krav på någon och i så fall vem ställer kravet på vem? Tack! Tack. Eller ska jag? Ja, du får börja Mats, jag kan fylla på. Ja, det är en svår fråga. Ja, så det vill jag börja med att säga. Det kanske inte finns något bra entydigt svar på den här frågan idag egentligen. Men Riksbanken har ju möjlighet att ställa krav i vissa avseenden på aktörerna i kontantkedjan. Men om vi kommer längre ut, så kommer det naturligtvis att vara stora utmaningar givet det läge och som hanteringen fungerar idag. Det måste vi ju förstå och inse att så ser det ut. Vi har ju börjat diskutera den här typen av frågor i olika sammanhang nu. Och det vill jag väl säga att egentligen det är ju ett bra första steg att vi börjar fundera på de här frågorna och hur skulle vi kunna hantera en sån här situation. Givet den utveckling som varit och som pågår också. Hur det här skulle ske rent praktiskt, det törs jag inte svara på idag.
får jag säga. Utan det kan ju vara så att kontanterna är en del av det här som vi måste vidmakthålla naturligtvis, för det är en viktig del i betalsystemet. Men vi behöver nog också parallellt fundera på andra sätt också kanske, och metoder i en riktig krigssituation kanske. Vi behöver ha andra medel för att stödja handeln och utbytet av varor och tjänster. Men det får vi väl prata vidare om. Jag vet inte om Leif vill komplettera. Jag kan bara fylla på det Mats säger. Att jag tror att det är jätteviktigt att vi har komplement till kontanter. Och som frågeställaren här beskriver egentligen att kontanterna, givet att de finns i ett givet läge initialt i en kris, hamnar på ett visst ställe och blir svåra att sen kunna administrera och hantera på ett effektivt sätt för att nå ut brett i samhället. Så kanske man måste titta på andra typer av lösningar med vem kan ta risker, krediter, statliga skuldebrev eller någonting sånt. Jag tror att man måste hitta andra vägar som gör att rånriskerna minskar med det sättet att ändå kunna göra affärer i en svår situation. Där någonstans måste vi börja, och där har vi väl ungefär börjat, men det är inte helt enkelt, men jag tror att det är nödvändigt att hitta vägar framåt på det sättet. Jag lägger till en reflektion som... Men i spelet där så fanns ju ICA-handlare Jonas med i Örebro. Och där finns ju ett embryo till ett sätt att cirkulera kontanter. ICA-handlare har ju idag faktiskt möjlighet att både ta emot betalningar, göra uttag i ICA-butiken, och man har också bankomat liknande, ja, bankomater i butiken, så man kan cirkulera själv kontanterna. Så att det finns ju ett, alltså, det är ju inte det totala svaret, men det finns ju ändå en möjlighet där att bygga vidare på någon sån modell. För kontanter är ju ändå ett viktigt sätt att kunna utföra betalningar i den situationen. Ja, så länge el-tele fungerar, ja, så fungerar ju recycling också då givetvis. Och det får bli sista ordet idag. Tack så jättemycket för ditt deltagande, och tack för alla ni som har kommit hit och lyssnat. Tack.